Eftersom vi inte kan veta om Gud finns eller inte, måste vi lita på de som tycker sig uppfatta att han finns när vi ska rätta oss efter Guds vilja i politiska frågor. Det finns nämligen människor som säger sig känna av Gud tillräckligt starkt för att komma till slutsatsen att han finns och därför tror på Gud. Man skulle kunna säga att vår högsta chef är ett icke-detekterbart mytologiskt väsen, ett så kallat UMO, Undetectable Mythological Object, vilket Twitter-användaren gamla Egon föreslår. Inte fullt så icke-detekterbart att det inte kryllar av människor som känner av hans närvaro, men inte så detekterbart att vi tillåter naturvetare att uttala sig. Hur fantastisk Gud än må vara så finns en viss uppmärksamhetskris, avundsjuka och storhetsvansinne inpräglat i hans personlighet. Han behöver uppvaktning i form av finansiella subventioner och han behöver sina gudstjänster. De som vill delta kan gå i kyrkan och för att tillgodose önskemål för den som vill delta utan att kunna sänds gudstjänsterna i gemensamt finansierade tv och radio. Det är inte helt lätt att få nya generationer att intressera sig för att delta i de aktiviteter som rör Gud, och utan en säkrad tillströmning av färskt blod kommer organisationen kring Gud att stagnera. Det är alltså mycket viktigt att samhället ställer upp med inkastning. Och med tillgång till en skolminister som råkar vara en av de utvalda som kan detektera detta annars icke-detekterbara mytologiska väsen är det inga problem att få saker att hända. Skolministern är inte rädd för att erbjuda skolan som plattform. Nu är det ju så här att Gud inte bara är omöjlig att detektera. Av någon anledning är hans existens ganska osannolik. Under dessa dåliga förutsättningar måste barnen behandlas innan de har hunnit rösta sig för att hantera sånt som låter som skitsnack. Under skoltid ska de få lära sig att Gud är någon man tillber och hyllar, och eftersom inte alla har släppts in i gänget som känner Guds närvaro är givetvis inte alla bekväma med det här. Men mycket står på spel, så passar det inte så måste dessa elever avvika. Vi i Sverige påstås ha en gemensam kultur, en gemensam fragil kultur. Att lyfta fram frågan om grundskolans objektivitet är som att svära i kyrkan. Att svära i skolan är förresten som att svära i kyrkan, och det här bemöts med skräckvisioner om att julafton ska försvinna. Det finns givetvis ingenting som säger att kulturer mår dåligt av att inte alla firar högtiderna på samma sätt, och det finns inget som säger att jul inte kan firas på andra sätt än till minne av ett mytologiskt väsens son. Men eftersom skolpolitiken har havererat och en hel generation barn har svikits, kanske det inte är rätt tillfälle att dessutom göra sig osams med Gud.